Titta. Svenska bokhandelscentralen, radioavdelningen, Assi Eriksson, god dag. Jag kopplar vidare. Herr Nilsson till herr Karlsson. Svenska bokhandelscentralen, radioavdelningen, Assi Eriksson, god dag. Det är jag. Hur kan jag stå till tjänst? Någon har sett oss tillsammans på hotellet. Ja. Vi har anlitat en handskriftsexpert som ska gå igenom ett av mina brev till förlossningskliniken. De ska försöka bevisa att jag är Axel Gustafsson. Hon har fått domaren att skjuta upp ärendet. Ja. Du sa att jag kunde ta hem honom. Jag vet, jag kommer... Skicka pengar. Så att du kan hälsa på honom. Lasse är en halvår nu. Jag vet det. Marie skrev just att han lär sig att sitta själv. Jag saknar dig. Hallå? Tack för samtalet, herr Gustafsson. Jag ska se vad jag kan göra.